Hej vänner, Fredrik här och en ny video. Ja, vad ska den här videon handla om? Jo, ni ser här bak en husbil. De här har varit med om en olycka. Och olyckan innebär att solpanelen lossnade under färd. De hade tur. Solpanelen, ja, landade i diket. Det var ingen bakomvarande som fick den på sig. Den var fastlimmad direkt på taket, tvärsgående. Och det jag vill också säga med den här videon, det är ju ett tips inför säsongen som kommer nu. Att gå upp på taket, känn på grejerna. Det kanske behöver limmas om, tätas om och så vidare. Håll koll på grejerna. Ja, det är inte helt otroligt snart att vi får ett krav på att vi ska ankra. Alltså att sätta någon typ av vajer och fast förankra våra solpaneler och inte enbart då limma. Jag kommer idag i den här videon visa lite, jag kommer montera en ny solpanel, en Sunlux 200 wattare med spoilerfästen då, som sitter längsgående husbilen då. Men häng på så ska jag visa hur det ser ut just nu innan jag installerar den här 200 wattan och visa lite hur den här solpanelen som då lossnade, var den satt och så vidare. Så häng på! Ja, vi tar och knallar upp på taket här. Och här ser vi då taket. Och ni ser ju där hur den har varit limmad. Tvärsgående. Så det har blivit att vinden har fått tag om solpanelen här då. Och lyften så att den har fladdrat iväg. Som tur var, ser märken här på sidan. Lite längre fram där, märke, det är från limmet. Och sen då ner i diket. Så de slät jag av kablarna här, så det här kommer jag att byta då och sätta en längsgående solpanel här. Så då är vi inne i husbilen. Som ni ser där så är det ett bodesbatteri här, ett AGM, 95 ampere. Solcellsregulatorn, den gamla, är där. Vi ska byta till en Victron 7515 så att de kan läsa av på appen. Så att jag börjar med det här nu då, så kan jag filma lite senare när det är färdigt. Ja, så nu har jag installerat en ny solpanel. En 200 wattare från Sunlux med den senaste solcellstekniken Topcon. Jag tänkte vi går upp på taket och ser hur det blev med den nya solpanelen. Häng på! Ja, då knallar vi upp och tittar här på taket. Där så. Nu ska jag bara driva så jag inte ramlar. Så. Ja, det blåser lite men jag hoppas ni hör mig. Där sitter ju, eller satt den gamla då. På 200 watt, så att jag valde en Victron Smart Solar 7515. Den klarar av 200 watt, inga problem. Så ser det ut. Då går vi in i husbilen och kollar lite. Häng på! Då är vi inne i husbilen. Och här ser vi bodesbatteriet på 95 ampere timmar. Ett Varta AGM batteri. Och på sidan här så har vi installerat en ny Victron Smart Solar, alltså solcellsregulator då. 7515 heter den. Den klarar av max och ger batteriet 15 ampere då. Och som ni ser på den här bilden så går vi in i Victron Connect appen och kan läsa av regulatorns alla värden. Var den tar emot i watt,
vad den ger till batteriet och vad, hur många volt som kommer från solpanelen. Och som ni ser nu så är det inte många watt, utan tittar vi lite längre ner där så står det också float. Float innebär att det här är fulladdat, det här batteriet. Float står för underhållsladdning. Och med att den går in i float-steget, laddningssteg float, så innebär det då att den stänger ner. Den öppnar inte upp för att ta emot watt. Den är intelligent, laddningsregulatorn då. Och det är några som har ringt flera gånger efter en installation till exempel, som frågar då, solen skiner hur mycket som helst, men den visar inga watt. Och då brukar jag fråga direkt, ja, vad är det för laddningssteg då? Den är inne i. Den är intelligent, laddaren eller regulatorn då. Och den känner av batteriet. Ja, den står på float. Ja, det innebär att den har stängt av för laddning då. Och då brukar jag säga det, belasta batteriet genom att aktivera förbrukare i husbilen, så att vi belastar batteriet då. Gärna mycket då, så att det blir en belastning för batteriet. Och direkt så känner regulatorn av det och öppnar upp då. Och då ser man på appen direkt att den öppnar upp och det blir mera watt som den tar emot då. Så att den är intelligent och ger omsorg till vårt Bodis-batteri då. Ja, Victron Smart Solar, kan vi då läsa av alla värden, följa laddningen ifrån solpanel ner till Bodis-batteriet då, via Victron Connect-appen. Och som sagt var, den är intelligent och ger bra omsorg till vårt Bodis-batteri då. Så jag rekommenderar varmt en Victron Smart Solar. Ja, slutet gott, allting gott. Olyckan var framme, men som sagt var, slutet gott, allting gott. Ingen blev drabbad, men med den här videon så vill jag gärna tipsa er. Gå upp på taket inför säsongen. Känn på grejerna så att det sitter fast. Ja, som sagt var, ha det gott. Ta hand om varandra tills nästa gång. Hej då!